Hej! Hej! Vi är tillbaka! Avsnitt nummer 4. 4 är vi på. Tror jag. Ja, redan. Yes, vi tänkte att hela det här avsnittet skulle få handla om våran göra barnprocess. Hur vi har kommit till att äntligen få sitta här med henne i magen. Ja. Det har tagit några år. Så vi ska försöka... Vi ska försöka att inte göra det så invecklat och krångligt, utan försöka hålla i någon form av tidslinje. Exakt. Så att det hänger med på vad som har hänt. Precis. Det är många som har efterfrågat, i alla fall att få veta vår liksom, väg hit. Så vi tänker att vi tar ett avsnitt om det, får vi se om vi hinner på ett avsnitt. Det här blir som sagt några år som ska ner på några minuter, men vi gör vårt bästa. Ja. Men vi börjar kanske från början. Och när vi bestämde att vi ville försöka bli mammor, så bodde vi i Stockholm. Och enklaste sättet trodde vi i alla fall, eller det hade kunnat vara det enklaste sättet, det var att gå via landstinget, alltså att få landstingsfinansierade försök via ett sjukhus. Alltså inte en privat klinik. Så det gjorde vi ställde oss i kö, och kö tar tid. Vi stod och till slut kom vi fram. Och sen så började då flera undersökningar, utredningar, man får också göra så här psykosocial som inga andra får, så vi ska få barn, men kolla att vi är lämpliga som föräldrar och ja, det kan man tycka vad man vill om att man gör sådana. Vi blev i alla fall godkända, så vi blev godkända, men ja, det känns så här fånigt som ett betyg liksom. Ja. Och då var vi äntligen fram att vi skulle få börja försöka, och man börjar oftast om man inte vet om någon annan liksom något annat hinder för att bli gravid, så brukar man börja med att göra så kallade inseminationer. Vi kanske bara ska flika in att det här, hela den här processen som vi berättar om nu, den ser olika ut från landsting till landsting, så det här är inte säkert att det stämmer för alla landsting, och det såg ut så då när vi började i Stockholm, det är inte säkert att det ser ut så nu. Precis. Jag vet inte om det har hunnit ändrats. Nej, någonting. Det kan vara vissa saker som kan ha ändrats. Det vet inte jag. Precis, och vi berättar allting efter bästa förmåga, vad vi har förstått, vad vi har läst på, vad vi har lärt oss under de här åren. Så att sitter det någon jätteskicklig IVF-läkare som bara, ni sa fel, då ber vi om ursäkt för det. Men det här är det vi kan och vet. Precis, vi är inte läkare, vi är bara patienter i det fallet. Ja. Vi fick i alla fall börja med att göra en insemination, och vi gjorde ju den på min kropp då. Det blev ingen graviditet. Yes. Vi gick vidare och fick göra en insemination till. Och inte heller då blev det någon graviditet. Och där så ryckte vi handbromsen, och vi vet att två inseminationer, det är ju verkligen inte mycket. Det är ju så snabbt går det ju, kanske vanligtvis heller inte för alla par som försöker heteropar som försöker hemma, precis. Så att det handlade mer om att man har ett visst antal begränsat försök när man gör via landstinget, eftersom att man inte betalar så som man gör på en privat klinik, så får man bara ett visst antal försök. Yeah. Och då kan man byta inseminationer mot IVF-er, och IVF-er är ju ett mer kontrollerat sätt att försöka bli gravid. Det är ingen barngaranti. Nej, verkligen inte. Och det är ju en väldigt mycket alltså, mer omfattande process. Precis. Och de brukar ju inte rekommendera att börja med det om man inte vet att man har något hinder. Liksom. Precis. Och i det här fallet hos oss så kunde en IVF bytas ut mot, alltså två inseminationer var värda, de var värda, likvärdiga. En IVF, två inseminationer. Exakt. Och när vi gjorde så hade man 6 stycken försök totalt, alltså 6 stycken inseminationer. Eller 2 inseminationer och en IVF, en IVF. Precis. Och det var så vi hade velat ha det. Men det blev inte riktigt så. Nej, utan när vi sa att vi skulle vilja gå över och försöka på en IVF istället, så sa läkarna nej, vi vill att ni gör en insemination till. Och precis i samma veva där tror jag så fick vi också reda på att jag har ett syndrom som kallas för PCOS. Kommer inte gå in på det mer nu, det går att googla. Kortfattat handlar det om att man har väldigt mycket äggblåsor i sina äggstockar. Mm. Det ser ut som vindruvsklasar typ när man tittar på ultraljud. Mm. Vilket gör att det kan bli sämre kvalitet. Det blir ofta sämre kvalitet på äggen. Mm. Och svårt att få något att mogna. Det är många som ska samsas om utrymmet där inne. Precis. Problemet är då att insemination fungerar mer sällan på dem med PCOS. Men läkarna hade i det här fallet vetat om att Lina hade PCOS redan från början, men inte sagt det till oss.
Och där, återigen, vi är inte läkare, så det hade inte vi en aning om förrän liksom, i efteråt. Mm. Och därför så ville vi nu då göra en IVF istället för en insemination till. Då fick vi höra att principen är att man gör 3 inseminationer. Varav en läkare faktiskt sa till oss, vi gör en 3:e insemination, fast det vet ju både ni och vi att den kommer ni inte bli gravida på. Eftersom att du har PCOS och det här kommer aldrig gå, så du måste göra IVF för att bli gravid. Mm. Ja, vi kände oss otroligt nedslagna liksom. Alltså jag skrattade, det är så jäkla korkat, ja. Det är inte sant. Och det är också, det är sånt resurslöseri, förutom att det slöser med våran ork, tid, faktiskt pengar som det ändå kostar, men också sjukhusets resurser. Alltså, ja. Nej, det kan vi göra en lång utläggning om någon annan gång. Precis, om det där. Men rent för deras princip då, och för att vi fick det här landstingsfinansierat, så var vi tvungna att göra en insemination till innan vi fick över på IVF. Så vi fick snällt göra den där inseminationen och vänta på negativ graviditetstest, vilket det också blev. Mm. Och det visste vi ju. Precis. Ja, och då fick vi i alla fall börja på vår första IVF, för vi har totalt 3 stycken. Mm. Och nu, vi kanske får, vi säger lite kort om vad vi pratar om, för det är ju så här IVF-termer som kanske inte alla känner till. Men vi ska försöka att inte göra en hel IVF-skola, det får bli ytterligare en annan gång. Ja. Men i kortfattat så kan man ju säga då att IVF, man plockar ut äggen som befruktas utanför kroppen och ligger i ett värmeskåp för att sen kunna sättas tillbaka in i kroppen som då befruktade, alltså embryon. Mm. Och innan man kan göra allt det här, förutom att det är fler undersökningar och sånt, så ska man också ta hormonsprutor som man sätter i magen. Mm. Och de har du tagit för mig. Mm. Alla utom en som du var tvungen att ta för att det blev så himla bråttom i tiden. Men jag var på jobbet. Du var på jobbet och han inte hem. Och det var så här, läkaren bara skickade med mig där, du ska ta den om en kvart. Han var precis in på apoteket och hämtade ut den. Och då så fanns det en sån där. Ja. Men i alla fall, processen. Man sätter då först sprutor i magen som liksom är någon slags startsprutor kan man väl säga. De ska få äggblåsorna, eller äggen i äggblåsorna, att mogna. Mm. Man vill ju ha ut flera stycken ägg. Och optimalt, här råder ju lite delad mening. Men mellan 8-12, gärna 8-10 är väl det vi har hört mest att det är optimalast. Ja, att få ut vid äggplockar. Att få ut, precis. För det är oftast bättre kvalitet och man har mindre risk för att bli så kallat överstimulerad. Yes. Vi kommer till det. Vi började i alla fall med den här sprutan som vi tog varje kväll. Eller du tog i min mage varje kväll. Yes. Jättekonstigt. Jag är sjukt spruträdd. Dessutom. Alltså, ja. Och jag är sjukt spruträdd att du ska sätta min mage, så det var inte kul för någon. Efter några dagar i alla fall så får man gå över och ta en till spruta parallellt med den här första, som är en slags stoppspruta. Mm. Och den är då till för att när de här äggblåsorna börjar mogna, eller äggen i äggblåsorna börjar mogna, så vill man ju inte att de ska liksom trilla loss själva som i en naturlig ägglossning. Mm. Utan de ska bara stoppas och hänga kvar. Men fortsätta växa. Och fortsätta växa, precis. Så att den här växer på, den här säger stopp. Och man går hela tiden då på kontroller, alltså vaginala ultraljud, för att kolla hur mycket det växer och hur det verkar se ut. Och man kan väl säga att om vi har förstått det här rätt, vilket jag hoppas, för nu säger vi det här, men så är det ju, dels är det ju inte ett ägg i varje äggblåsa nödvändigtvis. Nej, det är inte särskilt. Och äggblåsorna, eller äggen i äggblåsorna, förlåt nu blir det jätterörigt, men äggblåsorna blir ungefär 2 centimeter när de är... Liksom. När man har naturlig ägglossning. Precis. Och då brukar det ju vara en på ena sidan, eller möjligtvis 2 som släpper vid ägglossning. Men här ska man ju då få upp kanske 10-12 sådana här blåsor. Och när läkarna bedömer att nu tror vi att det är tillräckligt många ägg mogna, så tar man en 3:e spruta. Den tar man bara en gång. Och det är en sån ägglossningsspruta. Så då tar man den på kvällen oftast, och på morgonen efter så kommer man in till... Eller något dygn senare. Eller något dygn senare. Och då gör man ett äggplock. Äggplocket går också lite olika till på olika kliniker. Men där vi gjorde våra 2 första IVF-er, alltså via landstinget, där får man komma in tidigt morgonen. Du fick morfin och någon form av lugnande. Och sen tack så... Tack Gud för det. Ja, alltså äggplock gör på de flesta så gör det väldigt, väldigt ont. Några har ju turen att inte känna så mycket, eller så är de så borta, jag vet inte. Ja, men några säger att de inte känner så mycket, och det är ju jättefantastiskt för dem. Men du har haft väldigt, väldigt ont på våra äggblock. Mm.
Och så får man gå in i alla fall till... Nu ska man kanin dricka lite bara, så det kommer att låta lite, för vi får vänta lite bara. Paus. När man gör ett äggplock så får man i alla fall då komma in i ett väldigt så här, kliniskt rum. Och det är väldigt sterilt liksom. Och så får då Lina, som man ska plocka ut äggen på, lägga sig i en sån gynstol som är lite mer anpassad mot operationslik. Det kändes så i alla fall. Ja, jag vet inte om det var så. Nej. Jag var lite borta. Det kändes så. Mm. Och där inne finns en läkare och en barnmorska också vid sidan av ena rummet där. Eller ena rummet. Ena väggen i rummet. Mm. Så finns det som en liten korvkiosklucka. Och där inne sitter en embryolog och tar emot äggen för att de då ska kontrollera att det finns ägg. Och de ska också sen befrukta äggen med hjälp av spermierna. Ja, vi kom i alla fall in där. Jag var ju lite borta på mitt och vi var jättenervösa och tänkte att vi kanske inte ens får ut några ägg. För att som sagt, man ser att äggblåsorna har vuxit, men det är ju inte säkert att de är fyllda med några ägg. Mm. Vi fick ut ägg och vi fick ut för mycket ägg. Vi fick ut 20 stycken. Mm. Och när man får ut så pass mycket så är det större risk för det som kallas för överstimulering. Och det är för att alla de här äggblåsarna, jag hade ungefär 36 stycken tror jag att de sa. De går ju in med en lång nål. Nålen är cirka den 20. Den är cirka 20 cm lång totalt. Mm. Ja, fy fan. De går i alla fall in, nerifrån och upp och sticker liksom genom väggen på äggstocken. För att liksom suga ut då ur varje äggblåsa. Man måste suga ut ur varje för att man har ju tagit de hormonerna som har blåst upp äggblåsorna. Så man får inte strunta i någon. Mm. Så att typ 36 stick senare var jag ganska mör. Men vi fick ut 20 stycken ägg. Mm. Och de här blåsorna fyller ju sig sen efteråt med liksom vätska och blod kanske där. Jag vet faktiskt inte riktigt. Och det är risk för att den här vätskan också vandrar upp i buken. Så man behöver dräna och så det kan bli ganska farligt. Det släpper tack och lov, men det kan bli ganska farligt. Och på den här kliniken, eller på det här sjukhuset då, där vi gjorde, så får man i regel, om man inte är överstimulerad eller mår dåligt på annat sätt, sätta in, förutsatt att det blivit befruktat, såklart något ut äggen, men sätta in ett ägg 2 dagar efter äggplocket. Mm. Och det fick vi. Mm. Det borde vi inte ha fått, kan man väl bara konstatera. Nej. Jag tänker på hur många jag fick ut och hur jag mådde. Det är också större risk att sätta in ett ägg om det är så att man har risk för att vara överstimulerad. Det kan, om det blir graviditet så kan det bli liksom då att det drar igång, att det drar igång en överstimulering som då kan bli farlig. Mm. Så i efterhand, vilket ju inte vi ansvarade för, men så skulle inte vi ha fått sätta in något ägg den gången alls. Nej. Ofta så försöker man ju, eller man försöker väl alltid det, också frysa några ägg. Alltså när alla som har gått dem. Precis. Men de ska uppfylla vissa kriterier, de här äggen, för att de ska gå och frysa. De behöver liksom vara av en viss kvalitet. Och den här gången så gick inget ägg att frysa för oss. Nej. För det var alldeles för dålig kvalitet på alla de 20 Precis. Äggen. Och då fick vi ut 20 ägg, varav 14 befruktades. Mm. Och ett sattes in. Ja. Och sen så odlas, man kallar det för odlas då, men de odlas vidare till dag 5. Och det är på dag 5 som man i så fall fryser ner dem, om de har delat sig rätt och är liksom bra utvecklade. Och då är de en blastocyst kallas det, men vi kom inte dit den gången. Nej. Och sen så gjorde vi då ett gravtest när det var dags och det visade att vi inte var gravida. Mm. Och där började vi liksom det på riktigt jobbiga i liksom våran process, för att göra 3 inseminationer är ju inte speciellt mycket, även om det är en väldigt speciell sak att åka till sjukhus. Man kan ju säga att i snitt så har vi ju så här, under de här åren så har väl jag då främst, eftersom att jag måste ha den läkarkontakten, men ringt mellan 2-6 samtal i månaden och varit på ungefär lika många läkarbesök varje månad. Ja. Vilket gör att det är ett enormt pusslande och enormt mycket knöl att få ihop liksom med ett jobb och ett liv runt omkring. Så. Ja. Där någonstans var egentligen vår tid på det sjukhuset slut. För då hade vi gjort 3 inseminationer och 1 IVF. Och då hade vi egentligen 1 insemination kvar.
Vilket vi också blev erbjudna, men sa varför ska vi göra det? De sa nej, ingen mening med alls, för att ni kommer inte bli gravida på den. Nej. Och då kände vi så här, nej, det här är fasen inte okej, vi har inte blivit rätt behandlade. Vi sa stopp redan efter andra inseminationen att vi ville gå över IVF. De visste om dina förutsättningar med PCOS, precis, vilket inte vi visste om. Men ja, vi kände oss lite lurade på det, inte lurade med att du hade PCOS, för det kan inte de rå för, men nej, de berättade inte det. Och det kändes väldigt fult. Precis. Så vi stred det här till lite högre makter inom sjukhuset. Och rätt som vi pratade med någon gud, men ja, typ en sjukhuschef av något slag. Någon form av sån chef, liknande figur. Och lyckades till slut att få beviljat att vi fick en IVF-process till. Precis. Så att några månader senare, det här var ju, tog ju tid såklart, med handläggning och även att kroppen skulle lugna ner sig efter att jag gått på hormoner och sådär. Men efter då några månader, säger inte mer specifikt än så, typ vi har, kanske. Ja, så fick vi börja på IVF-process nummer två, eller IVF nummer två. Och då var det att göra om allting, vi fick, man kan också säga det, det var den, de hormonerna vi fick, alltså de sprutorna vi fick. Ja, det finns olika mediciner för det här. Precis. Och vi fick de som då är billigast. Och tyvärr är det inte de billigaste, de som är bäst anpassade för människor med PCOS till exempel. Nej. Vilket gör att det, man kan absolut bli gravid ändå, det är inte det det handlar om. Men man har lite lättare att justera och så och anpassa. Såklart, om man har tillgång till alla mediciner. Och det har de, men det blir för dyrt. Det är landstinget. Det vi har fått höra, för det är landstinget. Så att vi har ju också betalat en del av det här. Vi har ju inte gått igenom liksom gratis på något sätt. Nej, verkligen. Men vi har inte betalat så mycket som det skulle kostat om vi hade gjort allting privat från början. Nej, precis. Så vi satte i alla fall igång process nummer två. Nya sprutor i magen på precis samma sätt. Massa kontroller, kom in, gjorde äggplock. Och den gången gick det i alla fall bättre. Vi fick ut 14 ägg. Så det var en förbättring. Det var mycket bättre. Och utav de här 14 så befruktades 12. Och vi fick komma tillbaka dag 2. Och sätta in, och sätta in ett, precis, ett befruktat ägg. Och vi fick också veta efter dag 5 att 4 stycken hade gått att frysa. Och då kände vi, nu blir det barn. Och var jättelyckliga. Sen så var det dessvärre ingen graviditet på det här 2 dagars ägget eller embryot som vi satt in. Nej. Men vi var ändå ganska hoppfulla, för vi hade också hört att så här, men frysta är vissa som har större chans på det. Så här, det finns så mycket rykten som florerar också när man hänger i så här forum som vissa, handlar om IVF. Ja, och vissa saker är sant och vissa är rykten, och man vet fasen inte vad man ska tro på. Och nu lyssnar ju någon på oss som tänker att är det här sant eller inte sant. Ja. Men det här är ju vår liksom, historia och vår, vad vi har förstått. Precis. Vi fick i alla fall ytterligare då, några månader senare, man ska ju vänta igenom, det är ju menscykler och det är liksom det ena med andra och hormoner och sånt igen, komma tillbaka för att sätta in vårt första frysta. Ja, och då ska man göra det och matcha din naturliga ägglossning, i vårt fall. I vårt fall, precis. Så vi fick invänta ägglossning och åkte dit, och då är det liksom en lite lättare process, då sätter man in, de tinar ett utav de här äggen. Så man har varit fryst i, hur kallt är det? Jag tror att det är typ så minus 196 grader eller något sånt där. 196 grader. Det är i alla fall riktigt kallt. Oj, jag krampar. Jag krampar benen för, det går bra. Det är jättekallt. Ja. Men då satte vi i alla fall in, det började bli sommar och vi fick vårat första plus. Sen gick vi några veckor. Och nu blir det lite känsligt, känner jag. Men vi gick några veckor. Och sen så fick vi missfall. Förlåt. Nej, det känns så inuti också. Fast jag bara håller någon fasad just nu. När vi pratar om det. Så var det. I alla fall. Och då kunde vi ju... Ja, vi var ju helt förkrossade såklart, för att vi, det här, det låter som att det går så fort också, men vi pratar ju år liksom. Alltså vi snackar om att här hade vi redan gått 4 år i hela våran process. Ja, 3. Nej, 4 ungefär. Ja, det kanske vi hade. Ja. Så vi var jätte såklart ledsna för det,
och försökte efter ett tag att samla ihop oss, och man ska också såklart vänta på att kroppen, ja, att det ser bra ut igen, att man kan få försöka igen. Kroppen måste ha fått ut det som inte blev ett friskt barn, helt enkelt. Och återhämta sig, och psykiskt återhämta det alltså inte, men man gör ju det man kan, liksom. Mm. Och vi försökte i alla fall igen, in på hösten där sen. Mm. Och även det vart ett plus på stickan, men en så kallad kemisk graviditet. Mm. Det är väl liksom typ läkarspråk för det, men det handlar om att vi hann bara precis få plusset. Det var alltså jättetidigt, bara vecka liksom 4-5 där. Mm. Och sen så han, bara några dagar senare, så blev det då för oss ett missfall, men en kemisk graviditet som det kallas. Det gick jättekort. Men ja, lika förkrossade för det såklart. Precis. Och återigen så måste man då vänta. Mm. Kroppen ska få ut det. Man måste vänta någon cykel eller två beroende på hur kroppen mår. Jag åt ju också vissa hormoner med tanke på den här PCOS, så fick jag också lite tabletter som hjälp för att få ägglossning och ja, lite sådana saker som också skulle matcha in. Ja. Sen så försökte vi då den tredje gången, och när vi kom in till sjukhuset så hade vi ju, visste vi att vi hade två ägg kvar i frysen. Vi skulle sätta in ett av dem, och det första de säger till oss är att vi har tinat ett ägg som inte överlevde. Alltså det klarade inte att tinas upp, utan det dog liksom i upptinningsprocessen. Och vi hade då ett kvar som hade klarat sig, som de skulle sätta in. Ja, fy fan. Vilket de gjorde, och även det blev en graviditet. Mm. Och sen så gick vi längre den här gången än vad vi gjort både gång 1 och 2. Men det blev ett missfall. Mm. Och precis då så hade vi flyttat till Gamleby i Småland. Och kände så här, för då fick vi precis veta att vi var gravida när vi hade flyttat dit, och var så här, nu börjar vi på ny kula på något sätt, och vi kommer bo här och det kommer bli jättebra. Och sen så var det ett missfall, och där var våra försök slut på riktigt på det här sjukhuset. Då kunde vi inte få någonting mer. Och en jättemärklig känsla efter så många år, och man har träffat de här olika läkarna och sköterskorna så många gånger, åkt dit så många gånger, varit på, eller ringt, liksom pratat med så många. Och sen så hade vi ett avslutande samtal med en random läkare liksom, utav alla vi hade träffat. Som bara sa, ja, lycka till, hoppas att det blir något. Liksom. Det var det. Någonstans. Ja. Typ. Väldigt, väldigt konstig process. Väldigt, väldigt konstig känsla att bli utskriven. Liksom, fast inget resultat som vi hade hoppats på. Mm. Jag vet inte hur länge vi har pratat nu. Det känns som att vi får kanske pausa här. Ja, och köra en del två på vad vi gjorde efter landstings... Precis. Försöken helt enkelt. Ja, det är en process det också. Mm. Men tack och lov inte lika lång. Nej, för oss. Den här gången för oss. Ja, det här har varit lite nedstämt och jobbigt. Men det är ju en del av, varför, eller liksom inte varför vi sitter här, men hur vi har hamnat här. Så jag tänker att det får också ta plats emellanåt. Absolut. Men vi gör ett avsnitt 2 och hoppas att ni vill titta färdigt. Men vi säger tack och hej, och skriv gärna om ni har frågor. Och kommentera och prenumerera och gilla och följ oss och ta hand om er. Så ses vi nästa. Så ses vi. Hejdå. Ha det bra. Hejdå.